Såklart det är fel. Jag tycker det är jätteknäppt. Ja. För, alltså jag är inte muslims eller så. Welcome terrorists from all over the world. إبان أزمة حرق المصحف من قبل اليميني المتطرف راسموس بالودان تركز الانتباه على ردود فعل المسلمين في السويد والعالم، غير أن رأي عموم الشارع السويدي لم يحظى باهتمام كاف. الكومبس نزلت إلى ساحات ستوكهولم وسألت سويديين عن رأيهم في حرق المصحف، فكانت هذه إجاباتهم. Tycker du är märkligt? Det här är en ganska komplex fråga, så det är inte helt självklart hur man ska tänka. Men yttrandefriheten är såklart helt liksom, central och fundamental för oss. Samtidigt så bär en önskan om att man ska kunna skilja på liksom, vettiga sätt att uttrycka sig. Och kunna kombinera det med att man får tycka och tänka precis vad man vill. Men jag tycker att aktiviteten att bränna den där Koranen utanför Turkiets ambassad är väldigt, väldigt märklig. Och jag tycker det är jätteknäppt. Ja, det är ju en jävligt tuff fråga liksom. Såklart det är fel. Jag tycker man inte ska bränna Koranen, man ska respektera folks religion. Samtidigt så är det yttrandefrihet. Så att, men jag tycker man ska respektera folks åsikter och religioner och sådär. Jag tycker det är fruktansvärt egentligen. Alltså alla människor har ju rätt för, alltså jag är inte muslims eller så. Men alla människor har väl rätt att ha liksom vilken religion man vill ha. Och man ska inte liksom, så här sabotera eller så här sänka ner den bara för det, alltså du vet. Och försöka liksom bara inblanda det på det sättet. Och det är respektlöst. Alltså jag tycker det är helt respektlöst. Så det tycker jag liksom. Ja, jag tycker att det är pissigt gjort att man håller på med det. Tycker jag. Det är fel helt enkelt. Det är inte mer jag kan säga. Inte, alltså, jag tänker på det ibland men inte så jättemycket. Men alltså, det är mer moral och etik vad man får göra och inte göra. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är uppväxt i en kommunistisk stat, en diktatur. Så jag har med den bakgrunden, mina föräldrar har suttit i fängelse för att de inte har fått utöva sin religion. Så tycker jag att man ska ha fri, alltså helt fria ordet och inte att man ska liksom, på något sätt känna sig, vad ska jag säga, att man inte får göra vissa grejer. Utan det ska vara helt fritt. هل تعتقد أن هذا الفعل يؤذي مشاعر المسلمين في السويد؟ Oj, jättesvår fråga. Jag vet faktiskt, det är svårt för mig att sätta mig in i liksom. Men jag förstår, alltså jag fattar att folk lackar, det är inga konstigheter så. Folk blir såklart sura, men jag tycker att den här dansken som håller på där är en jävla tönt alltså. Det är så här, jag gillar inte honom. Så kan jag säga. Det kan absolut vara känsligt för dem. Men med min bakgrund där jag har levt i ett förtryckt land så tycker jag fria ordet alltid går före allt annat. Alltså när man vet att det finns mycket känslor kopplat till det så ser jag inte vitsen med att göra en sån handling. Man kan uttrycka sina tankar och känslor kring liksom, muslimsk tro och liksom, kulturen kring den religionen på ett annat sätt istället för att bränna en koran. Jag tycker inte det liksom, it makes no sense. Jag tycker bara det är en ren provokation så gör det som. Så jag förstår inte liksom. يعتقد البعض أننا في بلد ديمقراطي وهذا الفعل هو ضمن حرية التعبير. ما رأيك في ذلك؟ Ja. Man får väl tycka som man vill helt enkelt, men sen är det en annan sak att agera på de sakerna och bara tycka som man vill helt enkelt. Och det är väl just när det är sådana här moral- och etikfrågor så tycker jag att det är fel på grund av att de tycker en sak men sen så agerar de på det och enligt mig så tycker jag att den saken de agerar på är fel helt enkelt, tycker jag. Jag går inte och bränner ner eller gör någonting från alltså, någon annans tro eller vad de, till exempel om någon har en, om någon är vegetarian eller vegan eller om någon är något annat. Det är inte så att man går ner och bränner ner och försöker skapa ett bråk av det. Låt dem vara bara, liksom.